Det är dagen före rekordrusningen runt sjön Rämen och in i Dalaskogarna 5 mil vitt däromkring. Tävlingsledningens högkvarter i Rämshyttan är i full gång. Rämens snötyngda is plogas upp i väldiga fåror. Tävlingsledaren direktör Gunnar Andersson ger sig här ut på inspektionsfront tillsammans med en annan koakoman. Under hela dagen rustas Rämens is till den stora biljakten. Den idylliska Dalasjön har tack vare de sista veckornas köld lagt ett fullt tillförlitligt tävlingsgolv och ett racerrevid under. Och nu är det söndagen den 26 februari. Bilkaravaner blockerar vägarna. Extra tåg löper ideligen in och ställer upp ut med en tillfällig perrong på 3 kilometers längd och med passagerare till ett antal av 11 000 personer. Bilar och bussar har parkerat på isen. Publiktillströmningen dirigeras av den debuterande stadspolisen. Försäljare av diverse vederkvickelser kantar vägarna. Bröderna Wenström, fjolårets segrarpar, åker till start med raksträckan mot Itkerberget. Kör upp sin Ford på startplatsen några minuter över 10. Tidigt på plats är också Henken Widengren och finnen Karl Ebb, tippad som segrare av kanske de flesta. 20 minuter före starten går KAK standard i topp på startmasten. Ebb med en kollega i köldmask och hedersläktarens honoratiores väntar med spänning som vi alla andra. Strax bara en minut kvar. Flygarna blir närgånget nyfikna. En minut kvar. Varningskornen och startklotet i topp. Spända stadiga förarblickare. Wenströms, Finnenkainenens, Norman och Björnstads. Varningskornen börjar sjunka. 10 sekunder kvar. När klotet faller, då så. Nu! Herr Viktor Widengren leder med sin Alfa Romeo. I den tvära landsvägskurvan ovanför Rämen är det främsta Per Viktor Widengren, Henken Widengren, C.G. Johansson och Anders Olsson. Nummer 1 Sundstedt får motorstopp. Där borta är vi räcket. Alla rusar förbi honom. Sundstedt får bort med sitt motorfel. Kommer igång igen. Deltar i den vilda jakten på den kanske svåraste vägsträckan. Det var här i skogen som tysken Pietsch igår slungades av vägen i 125 km fart. Här har han plöjt ner in i småskogen, gjort en volt helt om, mejande träden. En mindre tall spetsade kylaren, men både föraren och hans mekaniker blev oskadda. Det vill till både tur och skicklighet för att klara sig helskinnad undan den vilda jakten, som nu går genom storskogen. Och sedan ut över slätterna mot Sällnäs. Herr Viktor Widengren, nu nere på Sällnäsjöns is, susar mot den berömda viadukten i en säker ledning. Hans bror Henken är här lika säker tvåa.
Publiken värmer och mättar sig vid spisar som hotar att smälta ner isen där omkring. De första rafflande omkörningarna sker här på den breda isbanan upp mot det väldiga guppet. Från Sällnäs by donar jakten vidare ut på raksträckan mot Itkerberget. Herr Viktor Widengren håller här 150 km i timmen. Också här finns det lägerställen för hungrig publik, som åtminstone får sin sensationshunger mättad. Widengren fullbordar sitt första varv på 31 minuter och 6 sekunder. Det motsvarar en medelhastighet av 91,4 km. Rämen rekord. Broden Henkens siffror är 32 minuter och 52 och en tiondel sekund, eller 86,4 km i timmen. Det går ut från isen in på sitt andra varv, bröderna Widengren. Först Per Viktor, sedan Henken, följda av Anders Olsson. Fart, fart till varje pris! Pass på! Det är 29 Mittberg som sladdat in i snövallen nere på isen. Står fast där på en synnerligen riskabel punkt. Det blir kollision! Nej, det gick lyckligt. 32 Rudolf lyckades avstyra den hotande kollisionen, men står nu själv fast. Tjugonian tar sig ur snövallen. Men 32-ans besättning försöker förgäves alla upptänkliga sätt till befrielse. De får undsättning och befrias. Full gas överallt. Mot kylan prövas alla kända sätt. Till och med halmbarrikaderna i de farliga kurvorna beskattas. Depåerna nere på Revenisen är rustade för alla eventualiteter. Herr Viktor Widengrens depå signalerar till sin man att han är 6 minuter före Ebb, som nu ryckte upp på tredje plats. Ebb ner på isen! Norrmannen Björnstad över Sennes viadukten. Tysken Bimmer strax varvad av Widengren. Ebb och Björnstad knappar in, lyder rapporten från Widengren-depån. Vänsterströmmarna klarar en hotande situation. C.G. Johansson jagar Ebb över viadukten. Widengren susar för näst sista gången genom raksträckan. Nere på Remens is väntar vi segraren Widengren. Bara nu hans grejer håller. Vi lugnar oss med starkt kaffe och polisbevakad promenad över banan.